Jag tjänade 118 miljoner kronor på den dagen. Yes. Tack för att jag får vara här och intervjua dig. Okay. Supertack för att jag får med. Det känns jätteroligt. Du brukar inte göra så många intervjuer. Så. Nej, jag har gjort väldigt lite sådana grejer. Så jag är alldeles lagom så här, pirrig, nervös, taggad just nu. En bra mix av alltihopa. Så det, ja, men det är bra. Det är superspännande. Jag tänkte, kan vi börja med att ta hela historien från början? Att du kan berätta lite om din uppväxt och var du kommer ifrån och vem du var som barn. Och absolut. En riskabel fråga, det kan bli en väldigt bra. Du kan sammanfatta det lite. I korta drag då. Jag är född i Jönköping, uppvuxen i Jönköping och var ett väldigt vanligt barn under de första åren i mitt liv skulle jag säga. Mm. Låg- och mellanstadietiden var jag ett ganska ensamt barn. Jag hade inte så mycket vänner runt omkring mig och förstod inte riktigt vad jag gjorde fel eller varför det var så, men så var det. Mm. Sen började jag högstadiet och jag bytte skola i samband med det, för vår familj flyttade. Mm. Vilket gjorde att jag helt plötsligt gick från att ha en roll som väldigt ensam till en i det populära gänget. Och det blev ett väldigt stort skifte som påverkade mig väldigt mycket. Och jag tror att jag var extra mån om att passa in för att jag inte hade passat in innan. Så att jag gick på den fina skolan i Jönköping och alla mina närmsta vänner hade väldigt mycket mer pengar än vad jag hade. Så då blev pengar en väldigt viktig del i att passa in i den här gemenskapen, eller för mig, jag upplevde det så. Så du kom inte från en speciellt... Nej, jag kom från en väldigt vanlig familj. Jag har alltid haft väldigt mycket idéer. Jag har alltid haft mycket mini-entreprenörssaker för mig. Mm. Där det första jag gjorde var att panta väldigt mycket burkar som sexåring eller vad det kan ha varit. Mm. Jag och min storebror, vi rensade stränderna konstant. Vi fyllde upp vår lekstuga i trädgården med hur mycket pantburkar som helst. Och sen när sommaren var slut så gick vi och pantade allting. Jag tror vi fick ihop så här 500 spänn och sånt där. Vi investerade de här pengarna väldigt smart i godis och hockeybilder. Fantastisk avkastning. Vad alla barn hade gjort. Men redan där då så fanns intresset och möjligheten. Mm. Sen blev det att vi sålde frallor och sen sålde vi en massa bingolotter. Det har alltid varit många så här grejer som har... dykt upp. Jag slutade vid pantburkarna själv. De flesta slutade där. Vi tyckte det var så förbaskat kul så vi körde vidare. Så att det föll sig väldigt naturligt att testa fler saker. Mm. Så jag arrangerade lite fester som gick först bra och sen åt skogen. Och sen startade vi ett projekt där vi skulle trycka på kalsonger och sälja det. Och det gick åt pipan. Sen startade vi en liten webbyrå där vi skulle bygga sajter åt kunder. Där tanken var att vi skulle vända oss i frisörsalonger, små tryckerier, skobutiker, lokala firmer. Det är skitdålig affärsidé, det gick inte alls. Men det i sin tur utvecklades då till att vi började utveckla större tjänster på nätet för oss själva. Så du ändå, på vägen så har du testat det fram och det har failat några gånger liksom, kan man säga? Jag har failat massor av gånger. Du måste kanske göra det för att man ska... Om man inte ska ha en vansinnig tur. Ja. Alltså jag tror väldigt mycket på att det viktigaste man kan göra är att bara börja. Mm. Det första steget har alla tagit. Och ingen har tagit första steget i helt rätt riktning skulle jag våga på. Så man börjar lite ditåt och sen hamnar man lite ditåt. Sen halkar man ett steg tillbaka. Mm. Sen går man 5 steg framåt och sen fortsätter det sådär. Mm. Och jag tror att det allra viktigaste tipset till folk som vill komma igång med någonting är att ta första steget oavsett om du vet vart du ska. Mm. För att ta det första steget så kommer inte andra steget. Och väldigt många är kvar i att jag har ingen riktigt bra idé. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Vad ska folk säga? Kan jag våga göra det här? Men då kommer man ingenstans alls. Medan mitt första steg var ju åt helt fel håll. Kanske då börja trycka på kalsonger. Det var en skitdålig idé. Mm. Nästa idé var att jag skulle börja fixa fester. Det gick lite grann och sen gick det åt pipan och gav mig en pungspark i egot för att det blev ett fiasko. Mm. Och sen fortsatte lite sådär fram och tillbaka tills jag till slut hittade någon riktning. Och hade jag inte gjort det där första så hade jag förmodligen inte gjort det andra. Mm. Då hade inte den tredje idén kommit upp och så blev den fjärde idén och sen inte kommit någonstans. Jag började spela poker som 17-åring och jag blev väldigt, väldigt duktig på att spela poker. Så jag började vinna som 18-åring så tjänade jag 10, 20, 40, 80 000 kronor i månaden på att spela kort. Och det är absolut ingenting man ska ge sig på idag, men då gick det rätt bra. Mm. Nu är det mycket, mycket svårare och jättedålig idé. Men
då gjorde jag det här och jag lyckades tjäna väldigt mycket pengar och helt plötsligt då så, ja men jag ville ju att alla skulle se det här. Det var ju drömmen liksom. Den fattiga killen från landet var nu liksom den rika pokerspelaren och det blev min identitet. Där pengar blev mitt allt. Det blev den jag var och det var den jag ville att alla skulle veta att jag var. Mm. Och det här varade i något år ungefär. 1-2 kanske. Och lagom till studenten då, som 19-åring så slutade jag vinna. Mm. Jag började aldrig riktigt förlora men jag slutade vinna. Slutade spela helt då? Jag tog en paus i spelet men framförallt så hade jag liksom inga... Jag började inte förlora några pengar men min livsstil var ju att pengar skulle synas. Mm. Så jag hade ju köpt en massa champagne och dyra märkeskläder och en bil och en färsig tv och skaffat en egen lägenhet och de här grejerna. Vad sa dina föräldrar då? Det måste ha varit... Du tjänade ju mer pengar än dem då? Liksom. Ja, det var kul. Pappa är en ganska nervös person. Mm. Så när jag satt och spelade stora turneringar och behandlade mycket pengar, då kunde han inte vara kvar hemma för att han blev så nervös över hur det här skulle spela ut. Det tog ett tag innan de var förstående. Mm. För att det är klart, alla tänker spelmissbruk, alla tänker kaos, alla tänker lån och ja. Men... Efter att ha vunnit under en kontinuerlig tid så lugnade de ner sig lite och vi gjorde också så, jag och min mamma, att jag skickade hälften av mina vinster varje månad till ett konto som hon hade kontroll på. Okay. Så att om det gick åt fanders så ja, men då visste hon att det var inte så farligt. Det var ju naturligtvis mina pengar men jag hade inte kontroll på dem. Mm. Så det var ett sätt att hålla dem lugnare då medan jag spelade och hade mig. Vad tror du man ska ha för egenskaper för att vara bra på poker? Jag själv aldrig man ska inte satsa på att bli bra på poker idag. Det var ganska lätt då. Nu är det väldigt, väldigt svårt. Uh-huh. För att alla dåliga spelare har antingen blivit bra spelare eller slutat spela. Mm. Innan var alla dåliga spelare. Mm. Så att för 10 år sedan gick det här. Idag går det inte. Men då hade du ett kapital i alla fall. Du hade tjänat ihop lite pengar. Och sedan jag vann $7 på en gratis turnering det första jag gjorde. Uh-huh. Och sen så spelade jag upp det. Till en massa pengar. Sen spenderade jag alla de pengarna och slutade vinna och sen hade inga pengar kvar. Sen började jag egentligen driva företag och vi gjorde det utan något startkapital alls. Jag kan känna lite grann, till exempel min syster som har bott i USA. Hon har berättat för mig att det är en annan mentalitet kanske om man bor i Los Angeles eller Kalifornien och har en idé. Så hon berättade ett exempel då, att hon hade någon idé om att starta upp ett gym eller vad det var. Och där när hon pratade med folk i Los Angeles så var folk väldigt uppmuntrande och sa att det var en jättebra idé och liksom att de kunde hjälpa till och hade folk som kunde bli kunder och så vidare. Men alltså här i Sverige så är folk generellt sett kanske lite mer skeptiska ofta. Att man kanske säger att ja, det är en stor risk, det finns redan massa olika gymkedjor och sådär. Det ska du inte satsa på att få fast anställning istället till exempel. Har du känt av det på något sätt? Att Sverige är annorlunda än... Jag tror inte att jag har lyssnat på det riktigt. Om du börjar med att vara pokerproffs, då finns det liksom inte så många... Att säga till mamma och pappa att jag ska starta företag istället, det är ju så här, det är ju som att ta en fast anställning i riskportföljen. Liksom. Så att jag har aldrig upplevt det. Nej. Och jag upplever att nu är... Entreprenör är typ det coolaste som man kan vara i Sverige nu. Liksom. Ja. Det är en så här innegrej som alla vill vara. Okay. Så att jag tror att vi har hamnat mycket mer i det amerikanska tänket då. Ja. Och jag tror att det är bra tycker jag. Jag tycker det är skitbra. Jag är jättegärna del av den kulturen och främjar att ja, men kör bara. Vi tror att alla andra bryr oss så mycket mer än vad de gör. Mm. De bryr sig så mycket mer än vad de gör. Att starta en YouTube-kanal och säga, men vad ska alla säga om jag gör bort mig? Alla skiter i om du gör bort dig. Mm. Det är så här, de bara, Olle har startat en YouTube-kanal, det blev inget bra. Och sen har de glömt det och gått vidare i sitt liv. Ja, exakt. Men vi själva, vi bryr oss så mycket. Men sen är det så här, hur mycket bryr jag mig om någon annan startar en YouTube-kanal och misslyckas med det eller lägger upp något? Jag har ju glömt det samma dag. Men vi förstår inte riktigt det. Så därför målar vi upp väldigt starka bilder av vad kommer hända om jag misslyckas. Vad kommer folk säga? Och jag vet det själv, om jag har lagt upp någonting i något samband eller varit med i någon podd eller gjort en sån här grej. Så bara, vad ska folk säga? Och den känslan finns ju i mig också. Det sitter ju det här... lilla rädda barnet in i mig som bara vill bli älskat och som finns i alla människor. Men som oroar sig hela tiden och många gånger oroar sig i onödan. Och att ja, folk vill bara krama en. Det är det enda folk bryr sig om egentligen. Vad är du orolig för här i det här
sammanhanget? Alltså, jag har inga logiska svar. Rationella Erik är inte orolig alls. Nej. Rationella Erik vet att det finns ingenting som kan hända. Mm. Emotionella Erik, jag och mina känslor. Mm. Vi sitter på helspänn och så här, vad kan hända av det här? Och jag har egentligen inget svar på varför. Nej. Jag bara vet att det är en del av mig och jag vill älska den delen av mig och helt enkelt säga, men det är okej. Okay. Du kan få vara livrädd just nu. Jag finns här för dig och så kör vi. Mm. Och inte argumentera med den delen av mig. Inte så här bara säga till mig själv, men fan skärp dig, sluta vara en sån mes. Utan så här, jag förstår dig, det här är skitläskigt. Och stötta mig själv genom en sån process då. Så det är en viktig del i det. Du är med för att du är en inspirerande person, det är inte så att... Tack! Jag är med dig för att vinkla det på något dåligt sätt. Liksom. Nej, det är, jag tror inte det. Och som sagt, rationella och logiska Erik har full förståelse för det. Det är så här, men emotionella Erik sitter fortfarande lite orolig av sig. Och det är bara så det är. Det är okay. Jag tror det gäller nästan alla. Man ska ha varit väldigt mycket på scen innan man är så bekväm med att det bara är avslappnat. Mm. Ditt företag som du startade, ett av dina företag, gick ju väldigt, väldigt bra. Men det är väldigt korta drag. Vi startade företaget bara för att det var kul. Det fanns ingen så här plan på att tjäna en massa pengar. Pengar var en rolig faktor och det blev poäng. Liksom. Och det är klart, alla vill tjäna pengar. Vi ville absolut tjäna pengar. Mm. Men det var inte det som drev oss genom hela resan. Men efter 5 år ungefär så kom vi till en punkt när det blev ett väldigt avgörande tillfälle. Och vi gjorde en börsnotering, vilket innebär att man säljer delar av bolaget samtidigt som man hamnas på Stockholmsbörsen. Och det blir jättestort allting. Mm. Och i samband med den dagen så hade jag strävat mot det otroligt länge. Och när man ringer i klockan då, som man får göra när man gör det här, så... Ja, då såldes mina aktier och jag tjänade 118 miljoner kronor på den dagen. Och det var naturligtvis en helt magisk upplevelse att nå det, att känna att wow, nu har jag på min 28-årsdag av alla dagar så här kommit till det jag och nästan alla andra drömmer om. Mm. Och från och med nu måste det ju vara total... Alltså, extas, livet ska ju vara så underbart efter det här, för det är det här man har drömt om. Och så var det i 2 veckor kanske. Och sen kom verkligheten ikapp mig och vardagen var där. Helt plötsligt var det så här det var. De här lyckokemikalierna i kroppen hade lugnat sig lite, det var inte så pirrigt längre. Det var fortfarande lite knak i fogarna med flickvännen och jag var lite förkyld och kan ha varit alla vanliga problem var fortfarande där. De gick inte köpa sig fria från. Det var snarare så att de blev mer tydliga. För att när jag hela tiden jobbat mot det där målet innan så var det så lätt att koppla bort allt annat. Jag kunde ha bara laserfokus, hit ska jag. Och sen var jag där och så bara... Kände du, nu då? Kände du att du fick offra mycket på vägen dit? Liksom att du... Jag har till exempel inte haft studenttiden som alla andra, eller väldigt många runt omkring mig hade. Mm. När de festade runt och hade skitkul och bara plojade i ett antal år. Mm. Jag var all in i företagande. Men jag skulle aldrig valt att göra annorlunda om jag skulle gå tillbaka. Jag skulle valt precis samma spår igen. Mm. Men det var mycket så här, jag och Johanna då, min fästmö. Vi hade inte alls den tiden för varandra under den här tiden och det blev väldigt tydligt efter börsnoteringen och efter det här att wow, det här är någonting som vi inte har lagt fokus på liksom varandra. Mm. Och så bubblade 7000 problem upp som har funnits där hela tiden men varken hon eller jag hade haft tid att titta på det. Och då blev det väldigt smärtsamt och väldigt mycket fokus på den biten under tid. Så det är mycket sådana saker som kommer till ytan som inte har legat på ytan för att helt enkelt det har tryckts undan i farten. Liksom. Och när vi lugnade ner oss så kom det fram. Då. Så att mycket sådana grejer som är riktiga problem som alltid gör ont. Ett problem man inte kan kasta pengar på. Det går inte att kasta pengar på kärlek. Den blir inte bättre för det. Och då blir det mycket fokus åt det hållet och blir ett väldigt jobbigt år eller 1,5 år efter det där de här sakerna fick så mycket mer fokus istället. Mm. Så att det finns många sidor på de här mynten. Mm.
Tror du att många som är miljonärer eller miljardärer, tror du många kanske kan känna sig nästan, du vet, ensamma på något sätt? Jag säger inte att du är det, utan att många har svårt att lita på, nu har du en partner till exempel, men om de ska dejta eller om de ska träffa nya kompisar, att man inte vet, liksom, tycker den här personen om mig bara för pengarna eller tycker den här personen om mig för att jag är den jag är, liksom. Tror att många är osäkra i det eller att många känner sig ensamma eller så? Förstår du mig? Jag förstår precis vad du menar. Jag tror att pengar är ett otroligt kraftfullt verktyg för att få många relationer och på att få ytliga relationer. Mm. Det är ett hinder i att få riktigt nära relationer. Mm. För att nära relationer bygger på att vi kan connecta och att vi känner oss lika. Mm. Det är liksom kärnan. Vi gillar att umgås med dem i fotbollslaget för att vi har samma intresse. Mm. Vi gillar att umgås med vår familj för att vi är uppvuxna tillsammans och bryr oss om varandra och har varit nära varandra väldigt länge. Mm. Vi gillar vår bästa polare för att vi har samma humor eller vad det kan vara. Vi connectar över samma saker, mm, över våra likheter. Och om du och jag skulle vara nära polare och vi har till exempel jobbat på samma jobb, vi stör oss på samma saker på jobbet, mm, vi har samma vardagsproblem, vi har båda slut på pengar innan lönen kommer, mm, ja, men då connectar vi över alla de här grejerna, vi blir lika på de här grejerna. Om jag vips har 100 miljoner, mm, då klipper vi många av våra connection points. Mm. Alltså helt plötsligt så kan du inte snacka med mig om fan vad jobbigt, jag inte har några pengar kvar i månaden, för jag har ingen aning om hur det känns. Mm. Du kan inte prata med mig om att nu strular bilen igen. Jo, jag har ju en Ferrari så att. Att vi tappar många av de grejerna som gör att vi har en nära relation. Mm. Och det gäller mot folk omkring mig. Helt plötsligt kanske du kommer till mig och bara, alltså Erik, jag har lite kämpigt just nu, kan inte jag få låna pengar? Mm. Och ja, men då vill jag hjälpa dig, så jag lånar ut pengar till dig. Mm. Och helt plötsligt har vi hamnat i någon form av bank och kund perspektiv, mm, som gör relationen knepigare också. Exactly. Och du kanske känner, nu Erik så här, tittar han på mig för att han inte fått tillbaka sina pengar. Och jag kanske inte alls tittar på dig så. Mm. Men det blir ytterligare en sak som kan skava. Mm. Så att när pengar då kan användas till att nå ut, ja, men då är det ett väldigt kraftfullt verktyg. Men det skapar väldigt knepiga situationer när det, mm, gäller att hålla täta relationer. För att vi blir helt plötsligt väldigt olika, mm, i någonting som är en stor grundpelare i samhället. Mm. Allting kretsar på ett eller annat sätt runt pengar. Mm. Och det är en sån sak där jag känner, ja, men, att det har varit svåra situationer mot min familj. Det har varit svåra situationer mot Johanna, då, min fästmö. Det har varit kluriga situationer mot några av mina närmsta vänner. Och, ja, men, runt släktingar och annat. Är så här, hur hanterar jag det här, mm, för att jag ska kunna hjälpa men det ska inte bli något som skaver? Hur respekterar jag deras självständighet och inte hamnar i någon papparoll, eller vad gör man? Så att, mm, det finns väldigt mycket svårigheter med pengar som är att jag har full förståelse för att de här lottomiljardärerna man läser om blir jätteolyckliga. Mm. För det är inte lätt. Det är svårt att hantera pengar. Och det är svårt att då hålla det på ett bra sätt gentemot alla som är nära. Har du fått en annan syn på pengar efter till exempel den här börsnoteringen eller längs med vägen? Ja, men längs med vägen skulle jag säga att min syn på pengar har förändrats mycket. Jag tror att den förändrades egentligen, ja, men i flera steg. Där först var pengar någon sån här ouppnåelig dröm då, eller så här, i högstadiet. Mm. Sen helt plötsligt var pengar ett sätt att visa vem jag var. Och då var det ett verktyg för liksom, woohoo, Erik är the king! Och sen var det helt plötsligt något som var borta igen. Och då blev det snarare en symbol för ett misslyckande. Att det är så här, jag hade pengar, jag har inte pengar längre. Ja. Och sen blev det en jakt på mer pengar. Och jag nådde en nivå ganska tidigt. Jag sa, okej, men nu har jag så mycket pengar som jag behöver långt innan börsnoteringen. Mm. Och efter det blir pengar en poängskala på något sätt snarare än någonting annat. Och så här, okej, men nu har vi tjänat så här mycket pengar. Det blev som en high score liksom. Mm. Och idag är pengar ett verktyg för mig för att kunna göra världen bättre. Vad kan jag göra för att hjälpa andra människor? Hur kan jag förändra det? Och jag hoppas att det är där jag kommer att ha kvar min syn på pengar under en lång tid framöver. Mm. Men det har gått den här banan då genom att pengar har haft helt olika betydelser för mig, mm, för olika skeden i livet.
precis som väldigt mycket i livet förändras. Ja. Så att idag är det då ett verktyg för att hjälpa. Och det är bara ett verktyg för att hjälpa. Hur kom du in på, eller hur fick du den insikten? Jag kommer från en familj som sätter väldigt stort värde på att hjälpa. Att mina föräldrar har alltid levt ganska snålt och gett bort mycket. Mm. Vilket jag under min uppväxt bara såg som levt snålt. Och tyckte de var snåla för att de inte ville köpa det och det till mig. Mm. Att de i själva verket gav bort pengarna till de som behövde pengarna mycket mer än vad jag gjorde. Helt plötsligt är det ju snarare definitionen av generositet snarare än snålhet. Mm. Men det förstod inte 13-årig Erik. 30-årig Erik är klokare på de frågorna. Så att jag tror att den värdegrunden har funnits i mig sen barnsben. Mm. Att det här är viktigt. Och det är väl först när jag har kommit till de nivåerna. Dels jag har haft pengarna men också mognat som människa på många sätt. Som jag kunnat tänka efter och förstå det här. Mm. Och jag har också sett hur otroligt stora grejer små belopp kan göra. Att 1 000 kronor i Sverige, det gör nästan ingenting. Det är så här, men det är ett par jeans liksom. Mm. 1 000 kronor i Afrika, det är liksom rent vatten i flera månader för någon. Mm. Och som inte har rent vatten annars. Och pengarna är värda så otroligt mycket mer här. Och för mig då så är det blir så mycket mer värdefullt att kunna göra de här grejerna. Och jag har kommit till ett skede där jag mår bättre i det här facket än det här facket. Mm. Därmed inte sagt att jag aldrig köper jeans eller skor eller bilar eller något annat. Det är en del av vem jag är det också. Men innan fanns inte det välgörande benet. Och nu är det välgörande benet det dominerande. Och jag tror att alla skulle må väldigt bra av att se det. Mm. Och förstå hur mycket man kan göra med väldigt lite. Mm. Och bara få in det tänket, det är väldigt, väldigt värdefullt. Med relationer efter att ni blev börsnoterade och du tjänade en massa pengar och sådär. Hur utvecklades det för dig och vad hände? Alltså, väldigt mycket förändrades i mitt tänk och mina prioriteringar. Och så här. Efter att ha haft ett sånt här jättestarkt fokus att jag ska hit. Sen var helt plötsligt där så kändes det inte alls så som jag hade tänkt det skulle kännas. Eller det varade inte så länge. Så blev jag ganska förvirrad i allting och jag började bryta ner mycket av vad händer i min relation, vad händer med folk omkring mig, vad tycker jag egentligen är viktigt. Och med hela det året där var jag ganska förvirrad. Och sen började jag engagera mig mer i olika projekt och Emil, en av mina närmsta vänner, han introducerade mig för ett projekt i Ghana som heter IT for Children. Och ville gärna att jag skulle stötta dem. Det var en nära vän till honom som drev det. Och jag tänkte att jag kan skicka iväg lite pengar dit och se vad det är. Och de behövde då pengar till att bygga klart en skolbyggnad i Ghana. Jag tror de behövde 150 000 kronor till eller något sånt där. Så att då bestämde jag då donerar jag de pengarna och så ser vi vad det blir. Mm. Och jag var inte så emotionellt engagerad i det egentligen, utan det var mest okej. Men sen bestämde sig för att vi skulle åka ner dit och hälsa på i januari förra året. Och det blev då en resa som förändrade väldigt mycket för mig i hela mitt tänk och vad som är viktigt i livet. Och en riktig då brytpunkt i mitt liv. Och vi åkte ner dit, jag visste inte ens var Ghana låg. Det är ett litet land i, vad blir det? Ja, västra Afrika. Satt på ett skumpigt flygplan dit, landade och vi körde till den här byn då. En liten by som heter Buswa med 3000 invånare precis vid vattnet. En lång paradisstrand då. Jag klev ur taxin här, jag hade ingen aning om vad jag skulle vänta mig riktigt. Och sen såg jag mig omkring och det var hus av lera här, det var några betonghus här, det var något hus utan tak där. Mm. Och det var jätter som sprang omkring, kycklingar. Jag bara, wow. Mm. Och det var egentligen nästa dag som så här verkligen förändrade saker och ting. Och då skulle vi besöka den här skolan. Den var färdigbyggd för första gången. Och vi kom dit så gick vi in på skolgården. Men jag tittade runt på skolgården. Och min första känsla var så här att det kändes som ett fängelse.
husen och gråa och slitna, hade så här galler för rutorna och även här sprang de omkring höns och grejer. Och, ja, men det såg bara deprimerande ut. Mm. Och sen så mitt i alltihopa så låg det liksom ett nytt hus. Och det var gult, grönt och rött och det var en sån bara färgklick i allt det här. Det var så härligt att se det. Okej, men det där är våran skolbyggnad. Det där är det jag har hjälpt till med. Och det, ja, men det bara kändes så rätt redan där då. Och det vi gör är att vi har lektioner i datorer för kidsen där. Och lektion 1 är liksom, det här är en on-knapp. Och den här sladden, den ska du stoppa in i väggen. Så det är liksom, de har aldrig sett en dator innan. Det är väldigt häftigt att kunna erbjuda dem det här då. Och nu så är eleverna kommit ganska långt. Och ja, men lektionen började, jag tror det var 3 på eftermiddagen efter vanlig skoltid. Och de har en jättelång kö utanför klassrummet. Det var mycket fler elever än vad vi hade datorer och skrivbord. Så vi kunde inte ens släppa in alla. Nej. Och det här var helt frivilligt. Så att bara se hur barnen verkligen ville lära sig det, det var ju så här, wow. Mm. Det var inte många gånger jag bara skrek av glädje för att få komma till skolan när jag var liten, men så var det här då. Och det var en sån fantastisk känsla, så okej, men vi är något bra på spåren här. Mm. Sen började den här lektionen och vi var med kidsen och nu har de kommit till Excel och de höll på att hämta information från Wikipedia och lägga in det i Excel-dokumenten. Det var så häftigt att veta att de här visste inte vad en dator var innan och det här har de lärt sig. Så också är en väldigt tuff känsla att gå igenom det här och få uppleva det här. Men det som verkligen förändrade allting, det var egentligen på kvällen den dagen. Då pratade jag med Torsten, som är han som har dragit ihop hela projektet från början. Och, ja, men berättade om mina upplevelser om dagen och hur det var. Och så sa Torsten det att ja, men de andra lärarna på skolan, de får låna vår byggnad när de vill. Och det ville de, för vi hade ju datorer och fläktar och mycket finare och nyare grejer. Och så de fick låna den när de ville under skoltid när vi ändå inte var där. Men det var på ett enda villkor. Och det villkoret var att här slår vi aldrig barnen. För mig blev det då en väldigt stark upplevelse. Att det är så här, vadå slår aldrig barnen? Det är klart man aldrig slår barnen, men tydligen var inte det självklart. Att här slog man barnen. Om barnen inte gjorde som de skulle, då fick de stryk. Och då blev det också så tydligt för mig att det är de här grå byggnaderna. Där behövde barnen vara rädda. Där blev de slagna. Men i vår färgklick, där fick barnen ha kul. Och där var barnen trygga. Och det blev så starkt att få det så konkret, att bara wow, jag vill att världen ska vara en färgklick. Jag vill verkligen vara en del av den här färgklicken och se hur världen faktiskt kan vara. En värld där barn inte är rädda, där barn får lära sig saker, barnen vill lära sig saker, där barn får kul, barn får vara barn. Just det ögonblicket, då var det som att någonting vreds om och verkligen förändrade mitt perspektiv på framtiden och på vad som är viktigt. Och sedan dess då har jag engagerat mig mer och mer i olika organisationer, förstå det här, vad kan jag göra mest nytta? Hur kan jag skicka världen i den och den riktningen? Vilken del kan lilla Erik spela i det stora pusslet? Och känna att det har blivit allt viktigare. Så det, det blir en väldigt, väldigt stark upplevelse. Så att, ja. Hur tror du att du kan påverka, på vilket sätt? Ska du börja engagera dig i organisationer eller ska du liksom finansiera med pengar? Eller vad tänker du? Jag började där. Det här projektet finansierades som sagt bara med pengar. Och jag har gjort det i ett antal andra projekt också. Då, där jag känner att ja, men det kan vara ett sätt att bidra. Jag har lekt med tanken att starta egna organisationer och vara på plats i Afrika, bygga en skola. Så här. Men det jag kommit fram till är att jag vill göra det jag är bäst på, för då gör jag störst skillnad. Och det jag är bäst på är att starta företag, driva företag och tjäna pengar. För det är det jag har gjort. Pengar har varit en väldigt viktig del av mitt liv, hela mitt liv.
kan jag då bara fokusera i den här delen och sen se till att alla de pengarna hamnar på rätt ställe. På de bästa ställena där de verkligen gör skillnad. Där de blir datorer till barn i Ghana eller myggnät i Uganda eller ett barnhem i Sydafrika. Då är det en helt annan sak. Mm. Alltså det helt plötsligt får mitt arbete ett sånt värde. Att bygga hemsidor, ja men det är en sak. Men att bygga hemsidor som sen gör att det finns ett barnhem, en helt annan sak. Och det var en så häftig känsla då att förstå att jag kan göra skillnad med det jag är bäst på. Mm. Jag behöver inte lära mig någonting nytt för att göra skillnad. Jag kan rent av göra mycket mer skillnad med det jag är bäst på. Mm. Och att då bara få in det tänket att pengar är ett väldigt lätt sätt att göra skillnad om pengarna hamnar rätt. Att det blir bra på att hitta de ställena och ge det till. Och att hjälpa är så värdefullt. Så det är det jag vill göra nu. Att jag vill helt enkelt bara tjäna så mycket pengar som möjligt. Och ge bort allting. Och jag har precis lanserat ett nytt projekt som heter Great.com. Där det är precis det vi kommer ha fokus på. Vi kommer satsa på att bygga ett jättestort företag. Mm. Från nu och 50 år fram i tiden. Mm. Och varenda krona som vi tjänar kommer vi ge bort. Och vi kommer ge bort dem till de ställen där vi känner att det är störst skillnad. Mm. Och det känns så värdefullt, det känns helt rätt och det känns superkul att ge sig ut på det här. En väldigt spännande ny resa. Lycka till, verkligen. Tack. Jag är ändå nyfiken på vad du har att säga till de som tittar. Som kanske har drömmar och mål, kanske starta upp ett eget företag eller starta en YouTube-kanal. Eller bli bra på en speciell idrottsgren till exempel. Har du någonting du vill bara säga? De ska... ja, men det finns ett par grejer. Jag var inne på en av sakerna i början och det var just det här att bara börja. Det är det allra första och allra viktigaste steget i allt. Det enda du kan vara helt säker på är att alla som har blivit bra på någonting, de har börjat. Och alla som har blivit bra på någonting har börjat på fel sak först. Ingen började på rätt sak direkt. Det är så. Och är det då en YouTube-kanal man vill göra, så ja, men det första och allra viktigaste steget i hela det projektet, det är att starta kontot och lägga upp den första videon. Mm. Om man inte gjort det blir det ingen kanal. Det spelar ingen roll om det är bra, kanske blir fel användarnamn, konstig stavning på något som man inte tänkt igenom, men det spelar inte så stor roll. Ingen som visste vad namnet PewDiePie betydde, men det gick bra ändå. Liksom. Det är lätt att hänga upp sig på de där detaljerna. Mm. Det är så mycket viktigt att göra någonting än att göra det rätta. Och det är också så att om du bara sätter igång med någonting, så att du vill börja med en sport eller du kanske ska välja vilken högskoleutbildning du vill göra eller sådär. Och så sitter du och har beslutsångest, du kommer inte igång. Då är det så mycket viktigt att okej, men jag gör det här. Jag har ingen aning om det är rätt eller fel eller vad det är. Men genom att ta det första steget så kommer du hamna i en situation där du har 100 nya val. Mm. Du träffar massa nya människor, du får massa nya inslag. Någon kanske säger att det här vore perfekt för dig. Och ja, men kanske det här första valet känns bra, kanske det inte gör det. Då kan du alltid byta, alltid bara gå vidare och göra någonting. Det handlar om att göra saker så kommer man dit. Jag har inte planerat någonting av det som har gjort att jag har kommit hit. Jag har bara hoppat på saker. Och sen har jag varit väldigt snabb att hoppa av saker också. Jag läste på högskolan i 3 veckor. Jag var så här, men det här var inte min grej. Skit i högskolan, jag kör företag istället. Men jag började med det för att veta att det inte var en grej. Mm. Och sen tror jag att det andra och lika viktigt är att göra saker du tycker är kul. Att har du inte kul, då blir det inget bra. Du kommer aldrig bli riktigt duktig på någonting du inte älskar. Det känns att du är driven av liksom lust. Ja, jag vill bara göra saker jag älskar. Jag är väldigt snabb att välja bort saker jag inte tycker är kul. Och jag vill verkligen göra saker som jag vill göra. Mm. Jag vill fokusera på det som är viktigt för mig och det som är verkligen viktigt för mig. Det blir väldigt lätt att man hamnar i ett tänk av att ja, men det här är hyfsat, det här gör jag. Istället för att säga, oh, fan, jag älskar det här gör jag. Och för mig har nyckeln till att hamna i att verkligen göra det jag älskar, det är att skita i allt jag inte älskar. Och hellre ha långtråkigt än att göra någonting som inte känns klockrent. Och jag har läst en bok som heter Essentialism, där pratar om en regel som kallas för 90-poängsregeln som jag tycker är skitbra. Och det går även kalla den för if it's not a hell yes, then it's a no. Och det bygger egentligen bra. Men jag verkligen känner bara, ja, det här vill jag göra. Skit i att göra det. Och då kan man ställa sig en fråga så här, men vill jag verkligen göra det här? Känns det här verkligen viktigt för mig? På en skala från 1 till 100, hur viktigt är det?
Och man säger då någonting under 90, då är det så bara, nej, men det är inte tillräckligt viktigt. Nej. Du gör det här av fel anledningar liksom. Och jag kan själv dra ett exempel på när jag använde en sån här grej då. Det var, men vi var på en afterski. Det var jag och typ 70 personer så här, som vi var i en gruppresa. Mm. Och jag var verkligen inte på humör. Jag var inte där i sinnet, jag var inte sugen på det här. Men jag ville inte vara först att gå hem. Nej. Ingen vill ju vara först att gå hem. Ingen vill ju vara den killen. Så att, och så känner jag så här, jag har tråkigt, jag står här, det här är ingen ball. Men jag vill inte vara först. Och så ställer jag mig själv fram och bara, okej, men Erik, på en skala från 1 till 100. Hur gärna vill du vara här egentligen? Liksom, du här inne. Och bara, 32. Ja, men då ska du ju fast inte vara här. Gå hem. Och jag sa bara, ja, men det är ju faktiskt helt rimligt. Och då kunde jag gå hem. Och det blir väldigt enkelt då att ta det beslutet, för att det blir så svart eller vitt. Mm. Ja, men jag är inte här för min skull. Jag är här för vad jag vill att andra ska tycka om mig. En skitdålig anledning, för ingen bryr sig om du är där eller inte. De har glömt att du har gått hem. Mm. Det är så här, Erik var trött. Jaha. Det är inte så här, åh, tråkig han är. Mm. Så det har blivit väldigt värdefullt för mig då. Så att, att bara börja, gör någonting. Vet du inte vad du ska göra, så gör något annat. Mm. Kom igång bara, ha kul. Det är liksom skitviktigt. Och känn efter, liksom, gör jag det här för mig eller gör det för någon annan. Mm. Följer man bara de tre reglerna, så då blir livet hur bra som helst. Det är skitbra grejer. Grymt. Tack så jättemycket. High five. High five, jag tror på det. Jätteintressant att träffa dig. Fantastiskt, tack så jättemycket för det här. Superkul. Grymt. Bra. Då har vi det. Gillar hur du kör med high fives och kramar. Ja, jag tror mycket bättre. Direkt när jag kom hit så fick jag en kram. Perfekt. Jag stänger av den här. Ja, det kan jag. Den behöver inte.